Hej! Idag ska vi göra lite backup på min kanal. Vi börjar. Börja lite och trycka på paraplyen börjar med. Paraplyaren. Den videon, min första, var väldigt knasig. Då har vi nästa. Nej, då har vi inte. Ta den. Så kan du.
heter Katten Nils ur KP. Vi kör om. Va? Vad är det där? Oj, facit är oförberett prov i historia. Fröken måste ha tappat det. Har man kille? Nej, eller jo. Och ser ni som man inte har. Han fuskar. God morgon, barn. Vi ska börja dagen med lite prov. Varsågoda. Åh, nej. Inga problem. För mig. Jag kan ju facit på tassen. Hihi. Jag behöver inte ens läsa frågorna. Jag är bäst. Varsågod, fröken. Oj, är du redan klar? Psst, vad snabb det var. Jag trodde att du tyckte att geografi var svårt. Jag är bäst för geografi. Nu tar vi det en gång till. Hur kunde du få? Vad heter Sveriges största ö till Gustav Vasa? Tack för att ni kollade.